har ni sett, va? Rosa mannen. Den där folkvagnen, var kommer den in i bilden? Vart den kommer in i bilden? Den kommer in i den första scenen. Ja. Finns det en trend annars, tycker ni, vad det gäller musikvideotillverkning nu? Finns det liksom en man kan se att allting ungefär ser likadant ut? Jag vet inte, jag har inte kabel-tv. Jag kollar inte så mycket på videos. Nej, men de får jag inte heller kabel-tv, men de få gånger man kollar på det så är det ju väldigt lite som sticker ut, va? Nu har inte jag sett alla bidragen från den här festivalen, men det är ju det som sänds på MTV, det är ju ganska slätstruket. Jag ringde Jesus, men han la på. Och hon här svarade någon, vem då? Det var för sent att skrika polis. Det var för sent för allt och jag blev kall som is. Jag hade träffat på ett roligt gäng. Men jag var full och glad, det var på vägen. Smak av asfalt.